Sommaren 2020 upphörde Birka med sina kryssningar på grund av pandemin. Spekulationerna om fartyget någonsin skulle komma att kryssa igen har varit många. Men så fick vi veta, Gotlandsbolaget har köpt Birka Stockholm och fartyget kommer börja gå i trafik igen mellan Stockholm, Mariehamn och Visby från våren 2024. Med ett år kvar innan vi kan kliva ombord igen så tänkte vi ta er tillbaka till en julikryssning vi gjorde 2019. Ja, så reagerar barn som är vana vid att oftast få kryssa i en av lyxhytterna, eller kanske till och med en svit. Men vi trivdes faktiskt väldigt bra i den där hytten, även om den var byggd för en dygnskryssning och inte en fyranätters kryssning. Men Birkas långkryssningar, som de kallades, var ju väldigt populära och så också de finare och rymligare hytterna. De var alla fullbokade på den här avgången. Lika glada för det var vi. För att bara vara ombord, för vädret och för stämningen. Jag ser att ni har någonting lite skumpa i glasen. Vad säger ni? Ska vi ta en skål? Ja. Så skål på er allihopa. Birka kommer även i fortsättningen att erbjuda taxfree, det här bekräftar Gotlandsbolaget. Passagerarna kommer också kunna välja vilka sträckor de vill åka med. En nyhet som säkert kommer glädja många ålänningar och gotlänningar. En fråga jag redan har fått är om Birka kommer klara av vissa av hamnarna bättre än vad de andra Östersjöfartygen har gjort på vissa av sina sommarkryssningar. Ja, det är ju svårt att svara på, men på vår kryssning så kunde vi i vilket fall inte lägga till på Bornholm just på grund av höga vågor och vindbyar på upp mot 25 sekundmeter. Det kändes, vill jag lova. Och kan man inte gå i land, ja då är det ju tur att det finns bad ombord. Vinterträdgården, eller Terrassen by Birka som den ju hette, byggdes 2016. Vi får väl hoppas att denna fina del får vara kvar med sitt sol- och pooldäck. Men så klarnade vädret upp och vi kunde i alla fall lägga till på nästa stopp på ön Rügen, som faktiskt är Tysklands största ö. Från Mückranport så tar det cirka 20 minuter in till den charmiga badorten Binz, dit Birka hade ordnat bra med gratis bussar.
De härliga strandkorgarna får man egentligen betala en slant för att använda. Men vi hittade en strandbar där det gick bra att köpa sig någonting att dricka i baren och sen kunde man sitta och njuta. Det här är fartyget José. Det är en norra Toscana, 60% Sangiovese, 40% Syrah. Ett riktigt trevligt, somrigt, blommigt vin. Det är lite aprikos, vildas, jordgubbar. Passar perfekt till en lätt sommarsallad. Ja, och det är för att man pressar lite, det är två blå druvor som pressas. Precis så mycket så att man får lite sötma och lite färg. Och de här ljusa tenderarna har lite mindre sötma, vilket jag föredrar. Ett fräscht somrigt rosé. En spontan vinprovning var bara en av många trevliga aktiviteter man kunde hamna på hos Birka. De var ju bra på det där med att skapa trivsel. Och där är ju maten också en stor del. Inte minst på en kryssning, eller vad säger ni? När det dock känns som man fått i sig lite för mycket god mat under lite för många dagar i rad, ja då är det ju tur att det finns ett joggingspår på däck. Det finns högst upp på Birkas utomhusdäck, där man faktiskt kunde jogga runt några varv om man kände för det. På denna långkryssning som vi gjorde med Birka ingick också Visby som stopp. Lite visste vi då att Birka några år senare faktiskt till och med skulle starta vissa av sina kryssningar härifrån. En redig brunch blev en bra avslutning på en väldigt fin kryssning. Och självklart visade vi som så många andra vår uppskattning för personalen innan det var dags att gå av i Stockholm igen. All right.